Hej allihopa! Hej, hej! Hej! Välkomna till vår YouTube-kanal och ännu en ny video. Och idag har vi fått ett jättestort paket här. Vad kan det vara här i? Kan det vara för något? Du har ju pratat om någon lila stor dator. Lila stor dator? Kan det vara Apple? Ja. iMac? Så i dagens video ska vi unboxa den här och den nya Apple iMacen då. Så ska Linnea köra premiär och dra bort här. Vad kan det vara här i? Så spännande va? Jag vet att pappa hade velat unboxa det här. Okej, då ser jag nu att man ska göra så här. Vänta. Nu lägger vi ner den här. Så, två och ett, två och tre. Wow! Den fina lila datorn. Tänk att det är en kartong i en kartong. Ja, kartong i en kartong. Va? Hela vägen. Hela vägen. Det gick mycket snabbare än Linnea. Kolla! Ett, två, tre. En kartong! En kartong! Vänta. Kolla, det står här. Det står hello. Du öppnade försiktigt. Så jag kolla! Där är den. Kolla! Den blir lite ojämlig. Laddaren och tangentbordet, wow, ja. Det ska jag precis. Vi ser, vad finns det i lådan med då? Ska vi titta? Spännande, ska vi titta vad det finns där i? Där, ja, kolla! Allting är lila som är min favoritfärg. Lila tangentbord med touch där. Och sen har vi, kan det vara en liten mus kanske? Strömsladden. Och sen har vi tangentbordet här. Så. Är det laddaren? Ja, det är nog laddaren till musen kanske och tangentbordet. Så, och den mystiska boxen kan vi lägga här borta också. Så. Ska öppna sen. Ja, jag vet faktiskt inte vad det är. Oj, jag hittade den. Det är det. Vad har vi där? Det är en strömsladd, ser det ut som. Johnny Ive är det som har designat det här. Vad är det för något? Det är en fin lila. Det ser ut som en laddare. Laddare på musen. Får du öppna den mystery boxen? Kolla vad fin. Ja, fingeravtryck. Så när man loggar på sen så kan man ju, då är det till exempel om du har ett konto så trycker du sen så blir det ditt konto som öppnas och samma för dig. Om du lägger ditt finger där på sen, då blir det din inloggning som kommer. Okej, gör vi bra. Samma för mamma och pappa. Ska ni dra borta? Så, ja. Det är liksom 10 händer här. Eller 8 i alla fall. Kolla. Jag får trycka. Oh, det är en liten äppelgrupp. Ja, där är jag ett äppelmärke. Ska Linnea öppna den? Wow, lila också. En lila, vad fin den var. Ja. Superfin ju. Och sen har vi laddaren som är till hela datorn. Så ser den ut. Lila och fin. Så här brukar jag önska Så här kan man ju skriva jättesnabbt. Vi saknar ju själva skärmen va? Själva datorn. Själva iMacen. Ja, vad snygg. Pappa är proffs på detta. Wow, ser ni att det står hello? Vad snygg. Och vi valde ju färgen för att den skulle matcha här inne ju. Ja, och den väger. Och den ska vi dra upp med. Ja, och den väger ju nästan ingenting. Det är ju det som är så otroligt. Och att den är så tung. Ja, abrakadabra. Kolla! Kolla! Snyggt! Det är så glidigt! Jag vet! Gud vad den lyser! Lila
ser den ut att vara lila? Ja, om man tittar så kan man se. Kolla! Vilken färg är er favoritfärg? Lila. Lila såklart. Min favoritfärg är lila. Kolla. Skägg. Jag ska titta först. Hur var den igång? Spännande. Det är ficka. Vi kommer kolla. Den laddar nu. Vi har väntat i flera månader på att få den. Alltså gud vilken läcker färg. Get started. Hello. Kolla. Den här var ju superläcker dator. Och här kommer vi ju mamma och pappa sitta och jobba när vi håller på att klippa ihop alla filmer och så. Hoppas att ni tyckte om vår unboxing-video här. Jättekul nu att vi äntligen har fått den. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att prenumerera och likea om du tyckte om den här videon. Så hejdå så länge! Hejdå!